Hej och välkomna till Bibelfrågan som vi sänder härifrån Radio Adventkyrkan. Och idag är det jag, Hans Gille, som sitter och ska svara på ett par frågor. Och den första av de här frågorna, den lyder så här. Man hör ofta att det finns många fler evangelier än det vi har i Bibeln. Kan man lära sig något av dem? Ja, nu är det ju så att jag kanske inte har läst alla de här olika evangelierna, men något av det har jag i alla fall läst. Så kan man lära sig något av att läsa dem? Ja, jag för min del skulle väl säga ett både ja och nej. För de här skrifterna innehåller mycket lite av vad Jesus egentligen gjorde, alltså om Jesu liv. Mycket, mycket lite av det. Jag får inte heller reda på några nya berättelser om Jesus. Men det finns ju då en del nya detaljer runt berättelserna som då påstås vara Jesu ord, men som inte finns i något av de övriga evangelierna. Det mesta materialet är olika uttalanden nämligen som Jesus skulle ha gjort. Mycket är samma som vi redan har i Bibeln. Ofta nerkortat och sen då med något tillägg av något slag. Av den anledningen så ser inte jag någon större vits i att läsa dem. Eftersom vi redan har tillgång till några fler och det vi behöver. Vi kallar ibland de här evangelierna för gnostiska. Det grekiska ordet gnosis betyder kunskap eller som det förstås i det här sammanhanget, en högre upplysning, en förståelse som är gömd för de flesta men uppenbarad för de som är invigda, de som har upptäckt just den här kunskapen. Eftersom de här rörelserna hade en annan syn på Jesus, på hans gudom eller hans människoblivande eller Jesus som Messias och så vidare, så ser jag inte att jag byggs upp i min tro precis av att läsa dem. Vad kan jag lära mig då? För det var det som var frågan. Thomas evangeliet till exempel, det anses som det äldsta av de här gnostiska evangelierna, kanske från 200-talet, men också med antagligen vissa delar som kan vara äldre. Mycket av det är delar av Lukas evangeliet, anser man. Och de delar som är kvar är de som inte talar om Jesus som Messias, men däremot med en del filosofiska tillägg. Och överlag så handlar det här om lösryckta fraser som är staplade på varandra. Och det mystiska inslaget kommer fram här och där. Ta till exempel från Thomas evangeliet som vi nämnde här. Och det här är från citat nummer 13. Jesus sa till sina lärjungar, står det där. Jämför mig med någon och säg mig vem jag är lik. Simon Petrus sa till honom, du är lik en rättfärdig ängel. Och Matteus sa till honom, du är lik en vis tänkare. Thomas sa till honom, Mästare, min mun är inte i stånd att säga vem du är lik. Jesus sa, jag är inte din mästare, ty du har druckit dig berusad av den porlande källa som jag har låtit välla fram. Och han tog honom med sig avsides och sa tre ord till honom. När Thomas kom tillbaka till sina vänner frågade de honom, vad sa Jesus till dig? Thomas sa till dem, om jag säger er ett enda av de ord han sa till mig, ska ni ta upp stenar och kasta dem på mig. Och då ska eld slå ut ur stenarna och förtära er. Jag tänker på ett par olika saker här. Jesus skulle ha sagt, jag är inte din mästare. Ja, i de övriga evangelierna så ser vi ju att Jesus gång på gång accepterar just titeln mästare och säger att han är mästare till dem allihopa.
Och sen tänker jag på det här med att Thomas skulle ha fått tre ord som var sagda till honom. Där kommer ju det här väldigt mystiska in. Men det insinuerar också till att Thomas på något sätt också skulle ha varit gudomlig egentligen, för han säger att om han sa något av de här orden så skulle de ta upp stenar och kasta på honom. Och det vet vi att det var ju en sak som man gjorde när man tyckte att Jesus hade hädat. Så det här skulle ju i så fall på något sätt säga att Jesus och Thomas, det var de personer som verkligen hade förstått varandra och som var särskilt förmånliga på något sätt och hade förstått något som de övriga inte hade förstått. Det första jag lär mig med andra ord av de här extra evangelierna är att kristendomen fick sina sidospår mycket snart i historien. Det kom in förändringar redan under apostlarnas tid. För redan Johannes möter de här svårigheterna när han försvarar tron. Och Paulus säger till exempel i apostlärningarna 20 och 28: ge akt på er själva och på hela den jord som den helige ande satt er att ha uppsikt över, för att ni ska vara herdar för Guds församling som han har vunnit åt sig med sin sons blod. Jag vet att när jag lämnar er ska farliga vargar som inte skonar jorden tränga in bland er. Ur era egna led ska de träda fram, män som förkunnar villoläror för att dra lärjungarna över på sin sida. Så har man läst Nya testamentets böcker, inte minst evangelierna, Matteus, Markus, Lukas och Johannes, så ser man tydligt skillnaden mellan dessa gnostiska evangelierna och de här evangelierna som vi har i vår bibel redan. Men visst kan man finna en och annan bra kommentar också i de här så kallade nya evangelierna. Ett exempel är från Thomas evangeliet. Jesus sa: älska din broder som din egen själ. Skydda honom som pupillen i ditt öga. Det var uttalande nummer 25. Ja, jag tyckte det var ganska fint sagt egentligen, att skydda sin bror som pupillen i sitt eget öga. Lite som Ordspråksboken. Men i stort, böckerna poängterar inte evangelium i Jesus och försoningen. Ibland är det viktigt vad som inte finns med i texten, det som öppnar upp för helt andra synsätt. Vi lär oss alltså, för det första, att det allt för fort kom in sidospår och felaktiga läror i den kristna församlingen. Och för det andra, det evangelium vi har i vår bibel är den fasta grunden att stå på, ingenting annat. Så har jag en fråga till här, och den lyder så här. Mellan påsk och pingst kommer Kristi himmelfärdshelgen. Påsk handlar ju om Jesu död och uppståndelse. Att Jesus inte bara dog för våra synder, utan att han också uppstod. Och det förstår jag är viktigt. Att han sedan skulle gå till sin far i himlen hade han ju talat om. Men vad var det för viktigt med det? Mer än att han så att säga kom hem igen. Ja, vad var det för viktigt med att Jesus for tillbaka till himlen? Vad kan vara viktigt för oss också? Jesus säger i Johannes evangelium, det 14 kapitlet, att vi inte ska oroas för frågan om vi kan få rum i Guds rike. I min faders hus finns många rum, eller som det står där, och det låter ju ganska fysiskt. Och sedan talar han om att han ska gå och bereda rum för oss. Så det är på ett sätt orsaken, fast kanske inte så mycket, för att där inte skulle finnas tillräckligt med utrymme. För att få rum är ju mer en fråga om förhållandet mellan mig och Gud. Men låt mig gå vidare.
I till exempel Hebreerbrevet och Uppenbarelseboken så beskrivs Jesus ofta som den som sitter på tronen tillsammans med sin far. Alltså bilden av den fullkomliga makten. Jesus och Gud Fadern i gemensam maktposition. Jesu ord till lärjungarna ringer klart för oss ifrån Matteus 28. Mig är given all makt. Jag har fått all makt i himmel och på jord. Här är den himmelska bilden alltså för detta. Sedan så har vi naturligtvis det som också hände på påsken. Jesus dog för våra synder. Och för det här fanns det ju en förebild i det gamla testamentets offersystem. Framförallt överste prästen som varje år bär in offerblod i det allra heligaste. Och det är det Hebreerbrevet 8:3 talar om. En överste präst blir insatt för att bära fram gåvor och offer. Och därför måste Kristus också ha något att bära fram. Ja, men var? Ja, vi kan fortsätta Hebreerna 9:24. För Kristus gick inte in i helgedomen som är gjord med händer och som bara är en bild av den verkliga helgedomen. Han gick in i själva himlen. Så det är till himlen som Jesus gick, och han hade med sig den här offergåvan, sig själv. För vi kan gå tillbaka till vers 12 i 9 kapitlet. Gick han en gång för alla in i det allra heligaste, inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Jesus i himlen är en försäkran om att det Jesus gjorde för oss när han dog för våra synder, det finns evigt och ständigt närvarande i Guds himmel. Jesus vet vad vi har gått igenom, och han kan känna medlidande med oss och är med sitt offer närvarande inför sin far i himlen och alla andra himmelska väsen som finns där. Faderns och sonens kärlek till oss finns där med andra ord samlad för vår skull. Så säger Jesus också så här i Johannes 16:7. Men jag säger er sanningen. Det är bäst för er att jag går bort. Till om jag inte går bort kommer inte hjälparen till er. Men när jag går bort ska jag sända honom till er. Hjälparen är ju den helige ande, och Jesus säger att det är han som ska sända anden till oss. Och med det är vi ju inne på pingsten och hur anden gavs till lärjungarna. Det är klart att de fortfarande längtade efter Jesus, men med den helige ande så fick de så mycket mer att tänka på. Uppgiften att gå ut med det här glada budskapet till hela världen var enormt, mycket större än de själva anade. Och trots att det nått till så många länder runt hela vår jord, så känns uppgiften fortfarande faktiskt allt för stor. Då kan vi påminna oss att Jesus finns där i himlen och att han har all makt, både här och på jorden. Det är idag kärlekens makt som gäller, och det är den vi får ta till oss och vi får bjuda vidare till andra. Så därför är det bra att vi har Jesus i himlen. Och som vanligt så kan du naturligtvis komma med dina frågor hit till Radio Adventkyrkan. Och du kan göra det via 031 711 1199. Eller så kan du skriva i ett ord radioadventkyrkan@telia.com. Och så kan du komma med dina frågor hit, och du är också naturligtvis välkommen till våra gudstjänster som är klockan 11:30 här i Adventkyrkan på Norra Allégatan 6. Välkomna, och jag heter Hans Gille, och du har lyssnat på Radio Adventkyrkan.